Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen började vi titta på mörkläggande frågeställare som lyfts fram som delaktiga i både frågorna och sedan väldigt aktiva i sin egen ankdamm på sin kanal. Vi fick även lyssna på hur husexperten blev ombedd att inta en pinsam hållning när han var tvungen att ställa upp på poetens lögner om vittnet Anders B. som Morelius minnesspöke. Allt för att experterna inte genomskinligt ska ha samma uppfattning om saker hela tiden. Att det inte ska vara allt för uppenbart, att alla ska rätta sig efter Gunnars taktpinne hela tiden. Då måste poetens pinsamma mörkläggande arbete att tvätta bort den sydafrikanske väntande iskalla yrkesmördaren ske genom att hon fullt anklaga Morelius för att ha misstagit denna person för det livrädda vittnet Anders Björkman. Att MOP-spanaren blir tvungen att ställa upp på detta, trots att han själv flera gånger måste intyga för att ha någon som helst trovärdighet kvar, att det faktiskt inte ens finns något stöd i Björkmans uppgifter som ens gör detta möjligt, om än överhuvudtaget ens rimligt. Det är det priset man får betala för att ha varit delaktig i det sjunkande skeppet som mörkläggningen nu kraftigt visar i sitt avslutande skede. När så poeten fortsätter att uppenbart hamra in sin poetiska, mystiska, syntetiska saga för att peka ut Engström som gärningsman, så drar han alltså med sig alla de andra i podden. Det blir som ljudförvrängarens och skådespelarens grävda grop om vad vittnet Jeppsson påhittat skulle ha sagt. Det blir både roande och fascinerande i samband med det egna utredandet, eftersom det hela tiden ger ytterligare belägg för tidigare välanalyserade slutsatser. Det är det som vi även då kan lyfta fram i folkbildningssyfte, för att om möjligt höja kompetensnivån och det kritiska tänkandet hos allmänheten. I denna del ska vi fortsätta analysera innehållet i delarna kring 400 programjubileumet. Även om just denna del tillhör en av de nyare, som inte podden har kunnat ge sig på, så har innehållet redan sedan tidigare funnits nedskriven. Det finns nämligen oändligt med avslöjande aspekter att reda ut när väl en pressad skara mörkläggare kommer samman och ska försöka desinformera ännu mer. Då finns det otroligt många detaljer som är värda att lyfta fram. Men vi kommer att flytta fokuset till min specialitet. Nämligen innehållet, personerna som är delaktiga och motiven bakom. Det kommer verkligen bli en nyttig lektion för många att få ta del av hur man kartlägger och blottlägger övriga personer i mörkläggningen och hur man tar reda på mer information för att kunna bilda sig en ordentlig uppfattning över tid. Bryter vi ner avsnitten runt 400 så har vi redan behandlat det första programmet, när de två programledarna, mer eller mindre, ryggdunkade varandra så till den grad att jag var tvungen att gå och duscha efteråt, för att jag själv kände mig så äcklad. Självklart var det även en hyllningsorgie,
är alla andra personer som har bidragit, vilket är väldigt avslöjande. Något vi också kommer att återkomma till. Men i övrigt innehöll inte avsnittet så mycket matnyttigt, utan handlade mer om hur ynglingen skulle försvaras, helt utan fakta och belägg bakom, som vi tidigare tagit upp. Fokuset får alltså bli på de efterföljande 4 delarna, där de så kallade experterna var med och svarade på frågorna. Här blir det alltså viktigt att förstå vem som har frågat, vad personen har frågat, vad svaret var. Vi ska även analysera själva innehållet, vad det är som uppenbart avsiktligt ska lyftas fram, och på vittnespsykologisk manér ska vi då matcha detta mot personerna, och vad de egentligen vet, samtidigt som vi försöker ta reda på vilken bakgrund de har för sina frågeställningar. Vi kommer också lyfta fram vad podden försöker hamra in för officiella sanningar och vilken uppgift i materialet som helt förkastar hela diskussionen, alltså det som podden borde ha lyft fram. Vi tar några exempel för att komma igång. Så i avsnitt 401, efter att experterna blivit överdrivet hyllade och Gunnars bok har sålts in på nytt, ska självklart Palmemordskonferensen 2024 säljas in. Självklart är kravet att det bara är för den skaran som anmäler sig före, eftersom de inte vill ha dit några kritiska personer på plats. Detsamma gäller för Palmevandringen, som bara är tillgänglig för de som bedragits på pengar tidigare eller är delaktiga i mörkläggningen. Hela detta insäljade upplägg tar alltså 6 minuter innan frågeställningarna kommer igång, som visst ska röra sig om ett drygt 40-tal frågor. Men lägg också otroligt mycket vikt kring vilka personer det är som ställer frågorna. Det är både relevant och mycket avslöjande. Vi börjar med ett tydligt första bra exempel på frågeställare. Där en Stefan Karlsson ställer en extremt lång ledande fråga, som innebär att han redan vet precis hur felaktigt som Palmeutredningen maskar information som lämnas ut, och att det sedan resulterar i den allmänna och löjeväckande frågan om det finns någonstans att klaga på att man måste överklaga myndighetsbeslut. Missförstå inte. Frågan om vad som lämnas från utredningen och hur överdrivet maskat allt är såklart högst relevant. Problemet är i frågeställningarna. Med den kunskapen och erfarenheterna som frågeställaren besitter, som såklart avslöjande bara handlar om Stig Engström och Viktor Gunnarsson och paralleller däremellan, så borde den rimliga frågan vara varför utredningen väljer att upprepa att maskera information som man sedan behöver överklaga. Inte hur man kan klaga på detta. Det blir fokusförflyttning till en helt irrelevant fråga från den som är den verkligt relevanta. Att detta kombineras med uppenbara utbildande maskningsregler redan i frågan avslöjar att det handlar om att hamra in hur relevanta och viktiga de sekretessregler som finns är för att skydda just Palmeskenutredningsmaterialet, vilket såklart är mycket av det som vi sedan får reda på genom svaren från de övriga mörkläggarna. I panelen börjar då Gunnar, som bara instämmer i att det är slumpmässigt vad man får ut omaskat och att det uppenbart finns information som inte ska maskas, men som ändå görs. Självklart ska Gunnars synpunkter handla om Stay Behind, eftersom det är med denna organisation Gunnar sålt in hela sin bok med sina fallskärmsjägarmördare. Gunnar fortsätter att låtsas befinna sig på sanningssökarnas sida och anklagar myndigheterna för att missbruka sekretessen genom att hänvisa till att skydda enskilda personers uppgifter, trots att det rör sig om en organisation. Gunnar fortsätter att förespråka en samlad opinion för att ställa krav på att kunna få fram mer information i en så viktig händelse, men det helt orimliga i sammanhanget är att Gunnar själv med den plattformen som han har inte ens försöker samla ihop något själv. Han som själv verkar lida av detta. Är inte det väldigt avslöjande? Varför skriver han inte en bok som samlar ihop alla till att kräva det mot politikerna? Att bara tycka, men samtidigt inte göra något åt det, trots en upparbetad plattform, är det som avslöjar det orimliga i sammanhanget. Speciellt som Gunnar själv konstaterar det orimliga i det hela, och märk väl att Gunnar begärt ut uppgifter från Palmeskenutredningen under så många år. Skulle du själv inte ha lyft fram detta,
Samtidigt som du suttit i tv och uttalat dig om vägsaltsmannen eller andra helt uppenbara villospår, om du var genuint intresserad av att få fram viktig information från utredningen. Vidare är det MOP-spanaren, som redan flåsat, otroligt störande under Gunnars monolog, som direkt duckar för den juridiska biten, men ändå ska försvara maskningarna, med att det annars kan gå att lägga pussel kring uppgifterna och på så sätt skulle maskinerna kunna vara motiverade. Samtidigt håller han med att han som vi andra får problem med allt det maskade materialet, när vi vill få fram sanningen. Sedan kliver den obehagliga programledaren in och tydliggör frågeställarens uppgifter igen, att utlämningen av materialet inte rättar sig efter tidigare domar, när de lämnar ut uppgifter. Då kliver Gunnar in igen och börjar prata psykologi. Enligt Gunnar ska det handla om att den som först sitter och maskar är rädd för att göra fel, och att de därför maskar för mycket. Problemet i det resonemanget blir att då blir ju reglerna och tillämpningen godtycklig och subjektiv. Varför då inte lyfta frågeställningarna i en opinion om hur en myndighet kan göra sådana subjektiva bedömningar i ett så viktigt fall? Hoppas ni märker att istället för att agera, handlar resonemangen om att släta över och komma med spekulativa och gissande förklaringar på verkligt relevanta och faktiskt avslöjande frågeställningar om varför materialet maskas så överdrivet mycket. Svaret är såklart att Palmeskenutredningen inte vill lämna ut uppgifter som visar att det just är en skenutredning, som pågått i 38 år. Ingen i panelen vet hur många som sitter och maskar. Spekulation om hur det blivit, efter utredningen lades ner, lyfts fram som att det nu fungerar bättre, trots frågeställarens aktuella erfarenhet. MOP-spanaren menar även att de har tagit tid att förstärka, baserat på hur många som nu begär ut material, men blir själv väldigt förvånad när Gunnar lyfter fram att det nu tar väldigt lång tid att begära ut material. Om det avslöjar att just MOP-spanaren inte har de problemen, med den bakgrunden han har, kan vi undersöka vidare framöver. Märk väl även denna gång. Frågan var om det fanns någonstans att klaga på att det generellt inte blev lättare att begära ut information. Ingen av alla de 4 personerna svarade på frågan. Gunnar tyckte att det kunde bildas en opinion. Resten var bara överslätande spekulationer och gissningar på varför, en av de mest anmärkningsvärda och avslöjande hanteringarna som finns runt Palmeskenutredningsmaterialet. Varför lyfter ingen frågan varför just denna utredning har dessa problem, när det hur lätt som helst går att begära ut information från alla andra brott i vårt samhälle? Vart är den övergripande frågan och det mycket rimliga resonemanget? En viktig poäng att bära med sig när det gäller frågeställaren, i detta fall avslöjande delaktighet i mörkläggningen, så blir det inte så svårt att dra den rimliga slutsatsen när man ser vilka reaktioner en person med samma namn kommenterar med i de forum som podden också verkar. Totalt och oavkortat stöd till podden. Vi har alltså en mörkläggare som även låtsas ställer ledande och uppenbart agendasättande frågor som panelen redan förberett svar på. Nästa fråga kommer från Henrik Malm, som också varit delaktig i Facebookgrupper, som sedan ställer frågan om kuppförsvarsövningen direkt till Gunnar. Vi har redan tagit upp den i ett tidigare avsnitt, när det gäller denna fråga och vad Gunnar verkligen undviker att lyfta fram med den. Men det som blir viktigt i det här sammanhanget är att frågan är en direkt fråga till Gunnar, och det handlar om det som Gunnar precis skrivit om i sin bok. Det finns alltså stora slutsatser att dra hur väl inblandad även denna frågeställare är i mörkläggningen, eller att podden och Gunnar valt ut denna fråga för att Gunnar ska få sälja fler böcker till okritiska personer och fortsätta skratta hela vägen till banken. Vidare är det en uppenbar mörkläggare, Mattias Kressmark, som även håller i hjärntvättningskonferensen, som lustigt nog ställer frågor till ett poddavsnitt, trots att de träffas regelbundet och har kontakt ändå i mörkläggningsgänget. Mattias har visst 2 frågor, samtidigt som han för övrigt tackar för en bra podd. Ena frågan handlar om att stämma Säpo för att ha slarvat bort Palmes personakt. Gunnar svamlar som svar att det inte går att stämma någon enskild eftersom man inte vet när personakten försvann.
Gunnar spekulerar vidare om att polisanmäla om man upplever att det är ett brott som har begåtts, även om han inte tror på det. Annars är det JO-anmälan som gäller. Stämma tror han inte på. Men det skulle bara gälla Palmes anhöriga i så fall, men det tror inte Gunnar på i det här fallet. Här försvinner faktiskt en mycket intressant frågeställning bara i förbifarten. Varför skulle inte familjen Palme vilja stämma Säpo om en akt på deras far försvunnit som skulle kunna hjälpa till att lösa mordet? Säger inte det ännu mer om oviljan från familjen att vilja få mordet löst? Här viftas ännu en gång mycket viktiga frågeställningar bara bort, som avslöjar att Gunnar och de andra inte vill ta upp en så avslöjande detalj. Som vanligt kommer bara ett slentriansvar, som trots allt även det är anmärkningsvärt, att Gunnar tycker att regeringen ska tillsätta en utredare eller en kommission som får möjlighet att gå igenom Säpos material och till och med fråga personer under ed. Gunnar har alltså inget minne eller synpunkter på hur tidigare kommissioner har låtsats granskat utredningen. De som inte ens har förhört vittnen om de uppgifter som finns i utredningen. Märkligt att Gunnar inte drar dessa uppenbart mörkläggande paralleller. Gunnar landar såklart i att ingen vet när akten försvann. Granskningen måste då omfatta äldre personer och många lever inte längre. Överslättande och hopplöst. Inte en enda reflektion om att en säkerhetspolis i ett land skulle ha slarvat bort uppgifter på en skjuten statsminister i samma land som också har kvar kyrkoböcker på de flesta i landet som är flera hundra år gamla är den verkligt relevanta frågan i sammanhanget. Det är självklart att inga papper har slarvats bort. De finns kvar och begravda eller medvetet och avsiktligt utrensade. Allt för att fortsätta mörklägga omständigheterna kring mordet. Varför driver inte annars Gunnar en opinion mot det politiska etablissemanget om det? Skriver en bok om det? Vidare kliver MOP-spanaren ännu en gång in och börjar spekulera och gissa kring hur utgallringsregler skulle ha legat till grund för att papper rörande vår skjutne statsminister skulle ha rensats ut av sådana skäl. Det är så dåligt och orimligt motiverat så klockorna på SAB stannar. Det är minst lika dåligt som att LAC-band skulle spelats över av kostnadsbesparingsskäl. Motiven är så fullkomligt idiotiska, så den som lyfter fram dessa kan bara vara väl insyltad i mörkläggningen för att komma med så pinsamma ursäkter, bortförklaringar och förminskande spekulationer. MOP-spanaren menar alltså att Säpo då agerat rätt mot de regler som finns, trots ett olöst Palmemord. Frågan är om det inte går att dra slutsatser kring vilka som MOP-spanaren företräder i mörkläggningen, baserat på dessa pinsamt genomskinliga resonemang. Tur att även Gunnar fyller i det helt orimliga med att någon skulle förstört Palmemordsmaterial, med en utredning som trots allt varit öppen under så lång tid, så det blir uppenbart hur MOP-spanaren suttit hemma och haft otur när han och eventuella kollegor tänkte. Att Palmes personakt skulle ha eldats upp blir ju bara en ännu mer uppseendeväckande idiotisk desinformation att lyfta in i sammanhanget. Vem skulle ha eldat upp en så viktig uppgift i ett olöst statsministermord? Det är uppenbara villospår, vilket Gunnar även lyfter fram. Att det är Bo G. Andersson som ligger bakom uppgiften är på gränsen till att de även borde avslöja i sammanhanget, eftersom det är samma person som ligger bakom den påhittade historien på statstelevisionen, 30 sekunder. Bara där förstår man vem som ligger bakom desinformationen, vilket gör att man inte behöver lägga någon mer vikt vid den. Men att den dyker upp i podden är föga förvånande. Kressmarks andra fråga blir ännu mer avslöjande. Det ska handla om släktingar till Palme som skulle ha varit på Sabbatsbergs sjukhus på mordnatten, och den pinsamt genomskinliga och uppenbara märkliga frågan handlar om det var vanligt. Hur är det ens relevant? Hur ska någon i panelen svara på en sådan helt nischad fråga? Det är så totalt skruvat desinformerande det kan bli. Det handlar bara om att lyfta fram helt irrelevanta sidospår som ska väcka nyfikenhet för att det inte diskuterats tidigare men har ingenting med fallet att göra. Allt detta blir supertydligt
När ingen har några som helst uppfattning och till och med ifrågasätter uppgifterna. Trots allt detta tycker alltså Gunnar att det är en intressant fråga, givetvis. Varför de helt oförklarliga maskningarna i begärt material från Palmeskenutredningen inte påkallar ett större opinionsbildande från Gunnar kanske bara blir en komisk jämförelse i sammanhanget. Vidare blir det en total spekulativ diskussion om vad som hände på Sabbatsberg på mordnatten, men en mycket relevant fråga om varför inte Lisbeths skador faktiskt undersöktes av en läkare, om det nu verkligen var så att hon blivit skadeskjuten av hennes mans gärningsman, viftas bara bort, trots att den frågeställningen är väldigt avgörande för om Lisbeth faktiskt blev skjuten eller inte. Hon blev såklart inte det, utan det handlade i efterhand om att göra henne till målsägare, så hon kunde ljuga utan att riskera åtal för mened, om jag förstått de juridiska detaljerna korrekt. Sedan kommer faktiskt en mycket relevant fråga från Anders Idstedt om nya uppgifter som visar att Sverige hade ett hemligt samarbete med väst vid tiden för mordet, och vad det har för betydelse för Palmemordet. Här blir det då Gunnar som direkt kliver in och vill börja med ännu en monolog. Gunnar redogör för det gap mellan Sveriges hemliga och officiella hållning som Gunnar tror kan ha påverkat utredningen. Sådana saker som kunde äventyra Sveriges politik kunde då bli knepiga att utreda. Som exempel tar alltså Gunnar upp Stay Behind och att uppgifter om den skulle varit väldigt svårt att utreda. Gunnar fortsätter alltså att hävda att spåren kring en ensam gärningsman passade väldigt bra, om det nu fanns saker som man inte fick utreda, som hade med Sveriges säkerhet att göra. Om man bara har tagit del av det som lyfts fram på denna kanal, så lindar Gunnar verkligen in det som faktiskt har hänt. Det var en topphemlig Stay Behind-övning som genomfördes samtidigt som sydafrikanska agenter genomförde mordet. Det var också ett misstag att det blev så, eftersom dessa agenter egentligen var på samma sida under kalla kriget. Men, som vanligt ska Gunnar uppläxande förklara vad han menar att vi vet, när hans påhittade historia om vad Palmeskenutredningen höll på med, när de skulle ha utrett Engström och en koppling till Stay Behind, som enligt Gunnar skulle ha gjorts. Ännu en gång ska Gunnar sälja in sin påhittade historia han försöker sälja böcker om. Som vanligt är det en så hemlig organisation, så att ingen visste vad den andra gjorde, och därför var det några svenska fallskärmsjägare som mördade sitt eget lands statsminister, som till och med var med på topphemliga Stay Behind-möten och även en övning på mordnatten. Hoppas verkligen Gunnars uppenbara rundsvamlande spekulerande avslöjar vad han vet och låtsas som att han inte vet. Så dum är han inte, så han inte kan koppla ihop alla dessa belägg och samtidigt stänger av mig från hans blogg 2 gånger, utan att veta precis vad han gör. Märk väl att denna frågeställning är helt central för alla de avslöjanden som gjorts på denna kanal. Trots det lyckas alltså Gunnar bara koppla ihop det med sin egen påhittade historia i hans bok. Ingenting om kopplingen till boken, Den dolda alliansen, som vi nämnt tidigare, som verkligen handlade om att en högt uppsatt amiral under mordnatten gjorde sig beredd att sticka till USA för att fortsätta försvara Sverige. Det är med vetskapen i denna bok som Gunnars pinsamma resonemang blir belägg för att han mörklägger, istället för att försöka lyfta fram sanningen. Vidare i programmet kommer vi till frågorna från poeten. Vi har redan redovisat den extremt ledande frågan som bara ska handla om att gärningsmannen inte säkerställde en fri flyktväg. Den diskussionen, som tog upp ungefär 7 minuter av podden och inte handlade om någonting överhuvudtaget. Ni vet samma poet som annars bara ska syntetisera om vittnet Björkman, som vittnet Morelius, minnesspöke, och inte den väntande gärningsmannen Anthony White från Sydafrika, som stod och väntade vid Dekorima. Vidare kommer en bra fråga från en Daniel Karlsson, som i och för sig blandar ihop IB med Stay Behind, även om jag menar att det finns absolut kopplingar i att kontrollera kommunister i båda organisationerna. Daniel har en god uppfattning om att Stay Behind har en del i det som har med Palmemordet att göra och lyfter fram flera av de märkligheterna som omgett utredningen, med Hans Holmér och Ebbe Karlsson. Till slut kommer frågan om Stay Behind fortfarande finns kvar idag, vilket leder till VM i spekulationer och anonyma uppgifter från militärer om att det troligen finns.
Även denna gång finns det redan i frågan bra kopplingar mellan märkligheterna i utredningen och Stay Behind, vilket trots allt Gunnar nyligen gett som motiv till att det faktiskt kunde ha gjort att de fick gå med ensamma gärningsmän istället. Trots allt detta kan alltså inte den annars intelligenta Gunnar dra ett streck mellan punkterna och förstå att mörkläggningen, som han själv skrivit en bok om, skulle redan från början kunna ha med Stay Behind att göra. Är inte det anmärkningsvärt, så säg. Vidare kommer en fråga från Erik Kärlander, som även han är en flitig kommentator i Facebookgrupper, som ställer den mycket direkta och ledande frågan vem personen som Mårten Palme såg utanför Grand var. Vi har redan tagit upp även den frågan, som väcker sådan nyfikenhet i panelen. Det blir just svammel och spekulationer om att någon måste sett paret Palme för att mordet ska ha kunnat blivit av. Ingen av de så kallade experterna vill såklart utmana uppgifterna när vittnet Pia Engström totalt motsäger Mårtens uppgifter i sina förhör, när hon hela tiden hävdat att det inte fanns någon man som följde paret Palme från bokhandeln. Vi har även redan redogjort för att Mårten aldrig sett någon person, utan det handlade bara om att kunna knyta ihop biografen med mordet, eftersom det officiellt aldrig fanns ett avtalat möte vid reklampelaren utanför Dekorima. Det blir alltså ännu en gång en helt ovidkommande diskussion efter den mycket ledande frågan om Mårtens identifiering. I nästa avsnitt i serien kommer då en fråga från Henrik Andersson, som redan beskrivs som den som höll en föreläsning under en Palmemordskonferens. För de som haft kontakt med Henrik i Facebookgrupper så är det uppenbart att det är Engström som är gärningsmannen. Oavsett vad Henrik själv låtsas om. Det mesta handlar om Skandiahuset, och så även frågan om vapen han ställer till podden, och hänvisar till Thomas Petterssons fiktiva verk, som gör att vi helt kan rensa bort både frågan och svaren ur denna del, då de inte är relevanta överhuvudtaget. Nästa fråga till podden kommer från en Jörgen Waltersson, som självklart tackar för en bra podd, handlar om Ynglingen. Den frågan har vi också redan redogjort för, men lägger till att det är en hängiven Palme-supporter som lyfter en fråga om Ynglingen. Anders Nilsson frågar sedan en bra fråga om Engströms varande på mordkvällen och nämner även Borgnäs uppgifter om att det kan ha varit Engström som sprungit upp för trapporna. Frågan blir vad Engström stod i samband med skotten. Gunnar börjar direkt hänvisa till alla uppgifter som Engström själv lämnar och menar att de är entydiga. Vidare är det bara att lyssna på Gunnars orgie i svammelspekulationer om hur Engström skulle ha använt ordval i förhör, som inte motsattes och då skulle ha framstått på ett sätt som inte Gunnar tycker är så anmärkningsvärt. Gunnar nämner till och med vittnet Nieminen på David Bagares gata. Ni vet vittnet som såg en handledsväska på mannen som sprang, som Engström var den enda som hade på mordkvällen. Men Gunnar kan fortfarande inte se något som helst skäl till varför Engström skulle ha sprungit upp för trapporna. Gunnar vill heller inte överväga att Engström kanske var tvungen för att fly från en man med vapen, som precis skjutit en person bakom ryggen på honom. Märkligt. Trots alla lögner som Engström avger, som skiljer sig mellan förhören, så vill inte Gunnar se att de ens finns, utan bara köper Engströms egna motsägelsefulla utsagor. Vidare är det MOP-spanaren som dissar Borgnäs uppgifter, eftersom vittnet Jeppsson bara ser en person, oavsett vad ljudförvrängaren har skruvat fram i sin lilla bubbla. MOP-spanaren dissar även att gärningsmannen sprungit in Luntmakargatan, bakom ryggen på vittnet Jeppsson, trots att Jeppsson själv hört av sig till utredningen och öppnat för den möjligheten. Ännu en gång kommer den sjuka uträkningen i tid som är MOP-spanarens signum i mörkläggningen. Den orkar vi absolut inte gå in på, igen. Sedan kommer en fråga från Robin som vi redan tagit upp, den om de mest konstiga saker som omgärdat utredningen, som hela panelen helt viftar bort, trots de viktiga förslag på ämnen som Robin redan hade i sin fråga. Sedan kommer flera frågor vi i mångt och mycket redan gått igenom, från en Max, om poetens påhitt om vittnet Anders Björkman som vittnet Morelius, minnesspöke. Den, där MOP-spanaren uppenbart redan på förhand ska kliva in och argumentera för poeten, men som hela tiden får backa i sina egna uppgifter.
Det är förmodligen denna insats som helt dödar förtroendet för denna mörkläggande husexpert i podden. Det blir så genomskinligt pinsamt så klockorna på Saab stannar igen. Vidare är det en Viktor Gustafsson som tar upp de starkaste bevisen för och emot Engström. Även denna fråga leder till en orgie av spekulationer och svamliga argument från de båda experterna. Ingen av dessa lyfter såklart fram den första nyhetssändningen på tv under mordnatten, när vittnen sett 2 män i mörka rockar försvinna från mordplatsen Tunnelgatan in, som skulle kunna lyfta diskussionen till att Engström kunde varit en av dem. Fråga från Lars Johansson om valet av väg hem, som vi redan har rätt ut, när Gunnar citerar sköterskan fel på vad Lisbeth sa på sjukhuset. Den som inte handlade om att korsa gatan, utan att gå förbi Dekorima. Sedan kommer ännu en gång en fråga om Ynglingen av Magnus Broström. Denna gång är det Gunnar som får uttala sig, efter att den obehagliga programledaren dragit hela den påhittade historien, ännu en gång. Den behöver inte ges mer uppmärksamhet. Poängen med att denna gång lyfta fram många av de frågeställningarna som dyker upp i dessa paneldiskussioner i en mörkläggande podd är att folkbilda och förklara hur pinsamt uppenbart det börjar bli, att frågorna är väldigt utvalda och till och med uppenbart påhittade av mörkläggare själva. Har ni hört någon fråga om Theo Engström som flyende vittne som stoppade kommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan? Craig Williamson, Anthony White, Boris Ersson, Ryan Stander, Sydafrika överhuvudtaget. Det är nämligen det mönstret som blir så tydligt när man flyttar fokus till vilka som ställer frågorna. Söker man upp vilka av namnen som förekommer i samband med frågorna så vet man redan vilka som är mörkläggare. Det är Kressmark, Henrik Andersson, poeten, Henrik Malm, Kärlander. Andra kan man enkelt förstå i de reaktioner som uppträder i olika former av diskussioner. Stefan Karlsson med flera. Speciellt i kombination med uppgifter som lyfts fram på denna kanal, där de inte är sena att försvara podden utan att ens diskutera saker i detalj. Genomskinligt och uppenbart. Lyfter man fram de övriga frågeställare som verkligen tar upp relevanta och viktiga frågeställningar, så visar det sig att svaren handlar om helt andra saker än frågeställningen eller ens själva frågan. Det är så här man blandar bort korten i en mörkläggning. För min egen del blir det i alla fall ett mycket starkt kvitto på att det inte längre finns lika många okritiska personer som fortfarande ställer upp på poddens mörkläggande påhitt. Speciellt som de flesta frågorna kommer från mörkläggare. Här kommer nog den motiverade och rimliga förklaringen till varför poddens obehagliga programledare gick i taket och började hota om nedstängning av kanalen och polisanmälningar. De förlorar verkligen så mycket på mina avslöjande uppgifter. Det har såklart ingenting att göra med att jag använt poddens material som hjälpmedel för min framställan, utan att avslöjanden om poddens tillvägagångssätt har dränerat okritiska personers ekonomiska bidrag så mycket. Så hela denna hantering som reaktion ger även ytterligare belägg för hur pressande kanalens avslöjanden är för poddens mörkläggande agerande. Och har varit under så lång tid. I denna del har vi alltså lyft blicken för att se vad innehållet till frågorna och svaren egentligen handlar om. Det handlar om att förstå vilka mörkläggare som frågar och hur valet av frågor bara ska linjera med Gunnar och hans bok, så han kan hjärntvätta och bedra fler. Nu när vi vet vad som verkligen är relevant för mordet, blir det såklart ännu tydligare hur de verkligen undviker allt det som är relevant för lösningen av Palmemordet. Vi har avsiktligt undvikit att redogöra för det sista panelsamtalet. Det tar vi i nästa del. Det är nämligen ännu mer avslöjande.